Varmt välkommen till Bäst på bio. Det är här vi kollar på riktigt sköna filmer som kommer i sommar tillsammans med riktigt sköna människor. Madeleine Wallbeiner och Alexander Dunefors, välkomna. Tack. Tack. Madeleine, du jobbar som stuntkvinna i Hollywood. Ja, men precis. Hur ser dina dagar ut? Det är, när jag är hemma så är det mycket träning. Det är det väl när jag jobbar också. Men eller hur? Mycket träning för mig och sen tränar jag andra också. Kul. Mm. Och Alexander, du är chefsredaktör på Moviezine. Stämmer bra. Jättemycket film för dig. Det blir det. Vad gör du på dagarna? Se på film, få betalt för det. Okej. Okay. Skriver om det. Eller hur, bra Just. Jobb. Ja. Perfekt ställe för dig då. Ja, absolut. Varmt välkomna ni. Tack. Tack. Our team protects the bay. This is nothing new with saving people. This is Baywatch, you pussy. Training begins at 0600. It's not a real time and we all know it. We got a murder on our beach. Brody! I don't know what this means! Baywatch. Hold on! You're like a giant hairless gorilla. Det har tagit 25 år, men nu är den äntligen här. Det är samma slow motion, men nya tuttar. Manliga sådana. Vad tycker du om dem? Det är nice. Då är vi tillbaka. Fast i form av The Rock och Zac Efron. Kan det bli en bra duo, eller? Mycket bra, tror jag. Absolut. Du gillar The Rock, eller hur? Ja, men det gör jag. Alla filmer blir bättre med The Rock. Det är, som, det är en komedi som du ser ut här som övergår i liksom ren action. Mm. Action-komedi. Hur ser ni på sånt? Tycker ni om sådana filmer? Det är en skön mix, tycker jag, på genre. Mm. Det är en skön mix. Vi ska titta på ett klipp här nu. You turned the canals into the goddamn X Games. Yeah, that's because we were in lifeguard pursuits. Oh, okay. My bad. Except for there's no fucking such thing as lifeguard pursuit. Police do pursuits. When you do it, it's just some guys chasing some other guys. No offense. Well, then take it. How do I explain this so that you people understand? You people? You people? Oh, you don't get to say that. You're just tan. Right on. Come on, brother. Look, even if you were police, which you're not, and even if this was your jurisdiction, which it isn't, what you did would still be totally illegal. Okay, well, I mean, it's a good thing we're not police then. Riktigt skön scen. Vad om ni tittar så här, vad tycker ni, hur är skillnaden egentligen? Jag var ju knappt född när förra riktiga Baywatch höll på liksom, men vad tycker ni om du skulle jämföra de två av första intrycket? Jag kollade inte så mycket på Baywatch när det gick, men man vet ju vad det är. Och den här filmen verkar driva med konceptet mer än kanske, ja. Den första var ju konceptet. Ja, men det första jag tänkte när jag hörde att det skulle komma en ny variant var så här, men vad fan, lämna det. Alltså det var ju ja, det var så. För. Men det här är ju 10 poäng. Det är ju Baywatch i nutid. Liksom. The Hoff och Pamela Anderson återvänder ju den här också. Mm. Ni som vill se mer av röda baddräkter så är det premiär den 2 juni. Vi ska gå 100%. Jag gillar den här. I baddräkt, allihop. Whatever's in there, this isn't a tomb. It's a prison. An ancient evil has returned. She's a being of unimaginable powers. She will not stop until she has remade our world into her home. The mummy. Den egyptiska gasbindan är tillbaka, den här gången i form av en kvinna med split vision som precis som alla andra kvinnor över 50 ut efter att sätta tänderna i Tom Cruise. Alexander, hur väntat med Tom Cruise egentligen i en sån här film? Ganska otippat faktiskt att han ställer upp för en fantasy-skräckis. Men det är kul också. Det blir kul att se. Han springer ju såklart, som i alla andra filmer. Ja. Ja, men han gör väl, är det inte han som gör nästan alla stunts själv? Det gör han. Ja. Det är typ det han är känd för. Ja. Liksom alla stunts ska vara, det är han som ska göra dem. Ja, det är respekt. Det är hårt alltså, att göra de här stuntsgrejerna om och om igen. Verkligen. Det är så här, första, när man får manus, så här, okay, men man gör det, det är skithäftigt, men sen när man gjort det 600 gånger, då är man rätt mör. Eller hur, liksom. Det blir det så en del. Man ser ju, du har lite bruises överallt. Apropå stuntscener, vi ska kolla ett klipp här med hur det ser ut när de kör sina non-gravity scener. We're going zero gravity inside a real plane. Five,
You can do this. Annabelle Wallace is great. She's never even done stunts before, and she's doing this. The cast, they're so talented. You have Russell Crowe and Jake Johnson, these guys that are fun to work with. Russell and I have known each other over 20 years. We've talked about working together, and now we're going to do this very cool fight. Häftigt verkligen med de här stuntscenerna. Vad tycker du? Precis som jag sa, med liksom respekten i att de som krigar och gör det här, alltså, ja. De gör det ganska många fler gånger än vad man ser på filmen. Det blir några blåmärken till slut. Men också tekniken är helt fantastisk. Russell Crowe, ny karaktär, vad tycker du? Det ska bli kul att se. Han spelar Dr. Jekyll, sägs det, som ska hålla ihop det här filmuniversumet som de börjar på här. Precis, Dark Universe. Mm. Hittar du några ledtrådar om vad som komma skall, eller kommer det bli... Det kommer ju bli fler filmer i det här. Ja, jag tror vi får se någonting i filmen som antyder om att Dracula eller Frankenstein är på väg in som i nästa film. Då. Så man får lite ledtrådar ändå. Ja, men jag räknar med det. Ja. Grymt. 9 juni har The Mummy premiär. Och ska bli spännande att se. Mm. Eller hur? Mycket. Eller hur? I'm so stressed out. Let go of Etsy's ponytail! We have to go to Miami. I really do. Woo! The party starts now! Go, get out of here. Love her. Make her feel special. Sir? This kid's doing the best weekend of our lives. Just smile a little bit, right? Smile more. Rough night. I had this nightmare where he had all killed a guy. Yeah, that happened. What? No! Handlingen är ganska enkel. Det är typ baksmällan fast tjejer. Det här är så bra. Eller hur? Madeleine, du gifte dig förra sommaren. Kommer du ihåg någonting från vad som hände på din... Nej, men jag gifte mig i smyg. Okej. Okay. Så att jag slapp... Eller slapp ska jag inte säga. Det här är väl att vara med på. Men jag fick ingen möhypa. Nej, ingen möhypa. Alexander, hur många stripper har du slagit ihjäl då? Eller det kanske är Madeleines fråga. Men det är ju, alltså, jag tänkte att det gör jag faktiskt. Men jag slår ju folk på möhypor och svensexer däremot. Grymt. Det här är ju egentligen den första filmen där tjejerna går över gränsen, skulle man säga. Eller? Ja, vi hade ju Bridesmaids för några år sedan. Eller hur? Det kom inte så mycket sånt. För lite faktiskt. Det är första gången man får reda på att tjejerna går över gränsen, kan man att säga. Men de går verkligen över gränsen här. De är ju lika galna som killarna. Mm. Det blir ju mycket fest och droger och naket och mer droger. Mm. Och det ska bli kul att se det, sköna skådisar. Mm. Ja, verkligen. Exakt. Scarlett Johansson är ju... har ju sin roll här som väldigt ordentlig och högt uppsatt politiker. Mm. Det är ju lite otippat också egentligen, eller? Ja, men det ska bli roligt att se, för att jag tror att hon kan göra det väldigt bra. Jag tror att hon är väldigt rolig, hon har bara inte haft chansen att visa det. 16 juni, premiär för Rough Night. Den ska vi se, eller hur? Ja, den längtar vi efter. Ja. How are things career-wise? You're fired! Crushing it. Get your mojo back. We're going back to villainy. So you two are villains now? I mean, hello, sweetie. Dumma May 3, det handlar om Gru som träffar sin okände bror Drew. Och ja, de dras in i en härva kring en riktig 80-talsskurk. Den här kan du få av mig. Det är en sån liten minion. Det är skurken Baltasar Brett. Och det här är egentligen 80-talsstuket. Det är inte den målgruppen som de är ute efter egentligen. Målgruppen är inte födda på 80-talet. Mm. Vad ser du för koppling? Det är föräldrarna de är ute efter. Det är för att de ska ha roligt också. Sen är Trey Parker också. Det första han gör utanför South Park. Mm, stämmer. Det ska bli kul att se vad han hittar på. Kanske inte blir lika... snuskigt som South Park kan bli. Nej, jag tänker att det här är lite mildare. Och Henrik Dorsin är också en av rösterna. Stämmer bra. På svenska. Det är. Annars då, de filmerna som kommer i sommar, har ni några som ni har ögat på lite extra? Jag ser fram emot Spider-Man. Det ska bli roligt att se. Har någon i en egen film. Jag håller med. Mm. Madeleine? Baby Driver ser jag fram emot. Uff, den är grym. Och de här filmerna kommer vi ju prata om mer under nästa program. Men fram tills dess, tack så jättemycket för... framförallt till er för idag. Tack. Och tills nästa Bäst på bio. Ha det gott.